Det började nästan sätta i halsen. Och jag vet att min mamma hade väldiga problem med det. Och så såg jag en annons. Så då bestämde jag mig, då köper jag en sån. Sen så förstod jag ju att den också hjälpte om man hade brock på magmunnen. För det hade jag. Så att, men jag kan inte säga hur lång tid det tog. Men det funkar jättebra. Och sen sa min man att jag började snarka så förskräckligt mycket och att jag hade långa uppehåll med andningen på natten, så han tyckte det var otäckt. Jag ville ju inte sova borta i och med att han sa att jag snarkade så där väldigt, och jag skämdes för det. För det kan man ju inte hjälpa, men jag tyckte det var oerhört plågsamt att vara kvinna och snarka så. Allt det där funkar jättebra nu. Jag snarkar nästan inte. Jag tycker absolut att du ska ha en sån och prova. För det hjälper, och det är inte bara att man tränar de där musklerna. Det går ju signaler upp i hjärnan som sätter igång en massa annat i kroppen. Så det är på riktigt det här.